Nu står jag i den norra delen av Bastion Carolus. Och här har vi grävt fram en kassematt med kanonportar. Och vi kanske ska fråga Claes Pettersson som håller i grävningarna här på Jönköpings slott. En kassematt, vad är det? Ja, egentligen så är det ett skyddsrum. Det här är ju botten på de murar som har stött upp bastionen. Och vad är då en bastion? Ja, i princip kan man säga att det är en stor jordkulle vars sidor stöds av kraftiga murar. En jordkulle som kan vara en 8-10 meter hög, som då i det här fallet. Murarna är solida, med, frånsett då i bottenplanet, i markplanet. Där finns det skyddsrum, där finns det skyttegångar, där finns det som här kanonvärn. Och det är alltså en plats där befästningens soldater har funnits i strid. Man har haft närskydd, man har haft kanoner som har skjutit då på fientliga soldater som kommit in i vallgravarna. Man har haft muskötskyttar som gjort samma sak. Och så har man då haft utfallsportar som har kunnat skicka ut de egna soldaterna för att slåss med fientliga soldater som har kommit fram till slottet. Man har också vid belägringarna bott nere i de här kassematterna. Det kallas för kassemattförläggning. Och hur mörkt, fuktigt och blött den har varit här nere, så har alltså soldaterna haft sina sängar och sin utrustning här nere under belägringar. Så var det tänkt i alla fall. Man kan ju tänka sig att det har varit en ganska otrevlig miljö att vistas här nere, klaustrofobiskt. Alltså det har varit minst 10 meter höga murar ovanför där vi står nu. Och om man dessutom var förlagd genom de här kanonportarna och hade som uppgift att avfyra kanoner, så kan man ju tänka sig att det blev en ganska kraftig smäll för den som satt där inne. Ja, du blev döv när skottet gick. Du blev bländad av eldsflamman från kanonen. Och rökgaserna gjorde väl att man knappt kunde andas här nere. Å andra sidan så var det väl trevligare att vara inne i kassematten och inne och vara kanonbetjäningen, att stå framför i det regnet av järnskrot som kanonen gav ifrån sig. Men nej, det är verkligen ingen trevlig miljö detta. Dessutom så är ju i alla fall bastionen Carolus lagd så att den ligger väldigt nära Munksjön och Munksjöns vattenyta. Så att det är blött här nu, men det har varit blött här hela tiden som den här fästningen fungerade.